God morgon! I dagens lucka var det ytterligare en sån här symbol, men naturligtvis en annan symbol. Så den var helt ny. Det här är ett hjärta. Och har man ett tre hjärtan, då kan man vinna 10 000 bagare. Det vill jag ha. Välkommen till lucka nummer 3. Det går ganska fort det här. Vad tycker du om min lilla studio här förresten? Jag har tänt mitt lilla aromaljus här och det duftar så gott av jul, äpple och kanel. Och igår fick jag ju jättefina grejer igen i luckorna. Och jag har testat det här shower gelet. Och det är så mjukt och det är så fräscht. Gillar det jättemycket. Och det här stiftet, eller det var som lite färgat glansaktigt. Så fint, jättekul. Vi börjar direkt med Lyko-luckan. Den är så tung den här, så jag lyfter inte upp den och mer nu, utan jag tar fram trean. Så där, då ska vi kolla vad som är i. Det är någonting som är lite större den här gången. Jaha. Vad är nu detta? Orbi. Åh, det är ett torrschampo. Har aldrig ens sett det här märket. Någon som har testat? Är det bra? Inte? Jag kanske ljög lite grann nu. Det står att det är ett strukturspray, så det kanske inte fungerar riktigt som ett torrschampo. Men vi ska se om det doftar gott. Ja, det gör det. Ja. Jag gillar det. Det doftar fräscht och rent. Ja, det gillar jag. Det är som ett återkommande tema här hos mig. Ja, bra grej. Och så kör vi lite K-beauty. Vi tar en ganska stor lucka den här gången. Ja, här var det någon till sån här tub. Var kan detta vara? Oily scalp. Okej. Det här är alltså ett shampoo. Och det står oily scalp. Jag vet inte om man ska få en oljig scalp. Eller om det ska på något sätt motverka. Ja, jag får kanske kolla upp det här också. Det får känslan av att jag får kolla upp. Väldigt mycket. De är ju plomberade de här. Så där, det ska vi se. Ja, den hade en frisk, lite sådär mintig doft som man kan tänka sig att sådana här scalp treatments har. Vet ej om jag kommer att gilla den, men jag tror att Patrik skulle gilla den här mycket. Så den får förmodligen han testa. Nu blir det choklad. Jag har kollat ut att trean är här. Det är nämligen lite svårt att se på den här kalendern. Jag är inte säker på att det är choklad i den här. Men ja, man kan ju gissa att det är mycket chokladiga grejer. Och när jag kollar här på min lapp här som jag fått av Mr. Cake. Så hade jag ju fel, för att det är en saltkola tryffel. Nej, det är chokladdoppad. Den här finns det bara en av, så jag kanske får lova att äta upp hela själv. Också jättegod. Smörig, kolig, supergod. Ha det så bra! Ses imorgon! Merry Christmas to everyone!